Hej fina du och välkommen till den här andningsövningen. Mitt namn är Jonna Stark och det är jag som kommer att guida dig i den här övningen som är inspirerad av Wim Hofs andningsmetod. Så sätt dig eller lägg dig bekvämt och slappna av. Är du redo? Nu börjar vi runda ett. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Bara följ med i rytmen i flödet. In och ut. Fyll hela magen med luft och töm hela magen på luft. In genom bröstet, ner i magen och släpp taget. Som en våg i kroppen av andningen. Andas in helt och släpp taget. Fortsätt utan att ha någon paus mellan inandning och utandning. Andas in, andas ut, in och ut. Tio andetag kvar. Fem andetag kvar. Andas in, andas ut, andas in, andas ut och ta ordentligt nu, andas in och töm hela lungorna på luft och håll kvar nu, håll andan i en minut. Och känn kroppen, hur det känns just nu. Låt kroppen göra som det som den är kapabel till att göra. Och var medveten om ditt hjärtslag. Känn pulsen i kroppen. Och om du behöver andas tidigare så är det helt okej. Tio sekunder kvar tills det är dags att ta ett djupt andetag. Tre, två, ett. Och ta ett djupt andetag in och håll kvar. Håll kvar 15 sekunder. Tre, två, ett. Och släpp taget. Dags för runda två. Andas in. Andas ut. In. Och ut. In. Och ut. In. Och ut. In ner i magen och ut igen. Andas in och ut som en våg. Känn luften gå runt, runt. Hela vägen in och släpp taget. Ingen paus mellan inandning och utandning. In med frid och ut med stress.
10 gånger kvar. Andas in. Andas ut. In och ut. Tre andetag kvar. Andas in. Andas ut. Andas in och ut. Och in ordentligt och ut hela vägen. Och håll andan nu i 1,5 minut. Det här klarar du. Känn hur det känns i kroppen. Bli medveten om din kropp. Kanske pirrar det lite i händer och fötter. Eller att det känns annorlunda i kroppen. Det är helt okej. Behöver du andas tidigare så gör du det. Vill du förlänga andningsstoppet så är det bara pausa tills du är redo. Tio sekunder kvar. Strax dags att ta ett djupt andetag. Och andas in. Fyll lungorna och håll kvar. Fem, fyra, tre, två, ett. Och släpp taget. Dags för den sista och tredje rundan. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. In i magen och ut. Fyll hela lungorna. Och töm hela lungorna. Andas utan mellanrum mellan inandning och utandning. Andas in. Och ut. In. Och ut. Andas in. Och ut. Följ rytmen. Andas in. Lugn och ro. Ut med stress. Tio andetag kvar. Kom igen nu. Andas in. Och ut. In. Och ut. Hela vägen in. Och släpp taget. 5 gånger kvar. Andas in. Andas ut. Andas in. Ut. In och ut. In och ut. Sista. In och andas ut helt. Och håll andan i 1,5 minut. Du klarar det här jättebra. Känn nu hur det känns i kroppen. Kanske känner du dig ännu mer avslappnad än tidigare.
pulsen går långsamt. Kanske känner du hur det pulserar i hela kroppen, ut i fingertoppar och tår. Och försök att slappna av ännu mer. Och bara känna din egen kropp. Och behöver du andas tidigare så gör du det. Och vill du förlänga andningsstoppet så trycker du på paus. Fortsätt när du känner behov av att andas igen. 20 sekunder kvar. Tio. Tre, två, ett. Och andas in. Långt djupt andetag och håll kvar. Tre, två, ett. Och släpp taget. Låt din andning återgå till det normala. Du har nu avslutat 3 rundor. Du har gjort det jättebra. Börja nu sakta att röra din kropp. Kanske vicka på tårna, röra lite på fingrarna. Och ta det försiktigt. Låt andningen komma tillbaka till dig. Och vill du hitta mer övningar med mig så kan du hitta det på jonna.se. jonnah.se. Och jag heter även jonna.se på Instagram där jag har massor med tapping-sessioner inom EFT-tapping. Så ha det så jättebra. Jag hoppas du har gillat den här andningsövningen. Ta hand om dig. Hej då!